Nysa. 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 Paraply. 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 Bygga. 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 Antingen. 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 Traditionell. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Flera. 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 Vana. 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 Runt. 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 Fly. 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 Nysa. Nysa. Paraply. Paraply. Bygga. Bygga. Antingen. Antingen. Traditionell. Traditionell. Ha på sig. Ha på sig. Flera. Flera. Vana. Vana. Runt. Runt. Fly. Fly. Cirkus. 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 Några. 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 Mest. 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 Kontanter. Kontanter. Kontanter.
Kontanter. Generad. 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 Eftersom. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Allmän. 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 Ljus. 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 Ärliga. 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 Cirkus. Cirkus. Några. Några. Mest. Mest. Kontanter. Kontanter. Generad. Generad. Eftersom. Eftersom. Ha sönder. Ha sönder. Allmän. Allmän. Ljus. Ljus. Ärliga. Ärliga. Tror. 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 I alla fall. I alla fall. I alla fall. I alla fall. By. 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 Hylla. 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 Dålig. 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 Argumentera. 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 Snälla du. Snälla du. Snälla du. Snälla du. Gifta sig. Gifta sig.
Gifta sig. Gifta sig. Under. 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 Nämna. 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 Tror. Tror. I alla fall. I alla fall. By. By. Hylla. Hylla. Dålig. Dålig. Argumentera. Argumentera. Snälla du. Snälla du. Gifta sig. Gifta sig. Under. Under. Nämna. Nämna. Skrika. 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 Både. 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 Dikt. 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 Linje. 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 Handla om. Handla om. Handla om. Handla om. Förmån. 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 Dam. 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 Också. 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 Tillsammans. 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 Låta. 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 Skrika. Skrika. Både. Både. Dikt.
Dikt. Linje. Linje. Handla om. Handla om. Förmån. Förmån. Damm. Damm. Också. Också. Tillsammans. Tillsammans. Låta. Låta. Spika. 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 Tråkig. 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 Välja. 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 Ingenting. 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 Bland. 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 Önskan. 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 Annan. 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 Datum. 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 Inuti. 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 Mening. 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 Spika. Spika. Tråkig. Tråkig. Välja. Välja. Ingenting. Ingenting. Bland. Bland. Önskan. Önskan. Annan. Annan. Datum. Datum. Inuti. Inuti. Mening. Mening.
Någonsin. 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 Betyda. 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 Klart. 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 Olja. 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 Djungel. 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 Gräs. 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 Klaga. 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 Språk. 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 Vanligtvis. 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 Utsökt. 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 Någonsin. Någonsin. Betyda. Betyda. Klart. Klart. Olja. Olja. Djungel. Djungel. Gräs. Gräs. Klaga. Klaga. Språk. Språk. Vanligtvis. Vanligtvis. Utsökt. Utsökt. Snart. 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 Fyra. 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 Skatt. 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 Se. Se. Se.
Se. Här. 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 Ensam. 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 Ögonblick. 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 Sjö. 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 Choklad. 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 Redan. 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 Snart. Snart. Fyra. Fyra. Skatt. Skatt. Se. Se. Här. Här. Ensam. Ensam. Ögonblick. Ögonblick. Sjö. Sjö. Choklad. Choklad. Redan. Redan. Jobb. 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 Medicin. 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 Mellan. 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 Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Krypa. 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 Liv. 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 Lyckönskan. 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 Tyst. Tyst.
Tyst. Tyst. Dagligen. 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 Jordnöt. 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 Jobb. Jobb. Medicin. Medicin. Mellan. Mellan. Mycket liten. Mycket liten. Krypa. Krypa. Liv. Liv. Lyckönskan. Lyckönskan. Tyst. Tyst. Dagligen. Dagligen. Jordnöt. Jordnöt. Storlek. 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 Fjärdedel. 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 Återställa. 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 Korrekt. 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 Förtroende. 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 Ganska. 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 Arbete. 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 Stå. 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 Äventyr. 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 Trött. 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 Storlek. Storlek. Fjärdedel. Fjärdedel. Återställa.
Återställa. Korrekt. Korrekt. Förtroende. Förtroende. Ganska. Ganska. Arbete. Arbete. Stå. Stå. Äventyr. Äventyr. Trött. Trött. Hålla med. Hålla med. Hålla med. Hålla med. Tå. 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 Kök. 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 Annorlunda. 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 Ingen. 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 Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Samla. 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 Golv. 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 Stad. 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 Hammare. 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 Hålla med. Hålla med. Tå. Tå. Kök. Kök. Annorlunda. Annorlunda. Ingen. Ingen. Tecknad serie. Tecknad serie. Samla. Samla. Golv. Golv. Stad. Stad. Hammare. Hammare.
Tillräckligt. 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 Få. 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 Först. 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 Lära. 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 Begränsa. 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 Bit. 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 Palats. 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 Spara. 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 Gåva. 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 Känd. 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 Tillräckligt. Tillräckligt. Få. Få. Först. Först. Lära. Lära. Begränsa. Begränsa. Bit. Bit. Palats. Palats. Spara. Spara. Gåva. Gåva. Känd. Känd. Resa. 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 Typ. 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 Något. Något. Något.
Något. Tur. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Mod. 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 Makt. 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 Varför? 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 Fred. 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 Resa. Resa. Typ. Typ. Något. Något. Tur. Tur. Skaffa sig. Skaffa sig. Mod. Mod. Makt. Makt. Varför? Varför? Fred. Fred. Rädd. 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 Hav. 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 Tabell. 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 Korkad. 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 Utanför. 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 Ung. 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 Bild. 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 Tillåta. Tillåta.
Tillåta. Tillåta. Vilja. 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 Högskola. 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 Rädd. Rädd. Hav. Hav. Tabell. Tabell. Korkad. Korkad. Utanför. Utanför. Ung. Ung. Bild. Bild. Tillåta. Tillåta. Vilja. Vilja. Högskola. Högskola. Repa. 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 Klass. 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 Komisk. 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 Fruktansvärd. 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 Unge. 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 Vägra. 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 Form. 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 Blod. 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 Tryck. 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 Galen. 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 Repa. Repa. Klass. Klass. Komisk.
Komisk. Fruktansvärd. Fruktansvärd. Unge. Unge. Vägra. Vägra. Form. Form. Blod. Blod. Tryck. Tryck. Galen. Galen. Schema. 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 Spridning. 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 Marsch. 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 Kram. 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 Helikopter. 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 Sitta. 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 En. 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 Semester. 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 Riva. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Schema. Schema. Spridning. Spridning. Marsch. Marsch. Kram. Kram. Helikopter. Helikopter. Sitta. Sitta. En. En. Semester. Semester. Riva. Riva. Ha kvar. Ha kvar.
Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Dubbelt. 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 Mål. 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 Låt. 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 Företag. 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 Solig. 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 Maskin. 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 Garderob. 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 Strejk. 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 Dessa. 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 Vem som helst. Vem som helst. Dubbelt. Dubbelt. Mål. Mål. Låt. Låt. Företag. Företag. Solig. Solig. Maskin. Maskin. Garderob. Garderob. Strejk. Strejk. Dessa. Dessa. Olycka. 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 Vars. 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 Yeah. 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 Skall. Skall. Skall.
Skall. Upprörd. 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 Fel. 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 Skillnad. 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 Tandkräm. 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 Universitet. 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 Grov. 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 Olycka. Olycka. Vars. Vars. Ge. Ge. Skall. Skall. Upprörd. Upprörd. Fel. Fel. Skillnad. Skillnad. Tandkräm. Tandkräm. Universitet. Universitet. Grov. Grov. Huvudvärk. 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 Vår. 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 Lägga. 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 Favorit. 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 Fastan. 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 Arg. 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 Kort. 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 Hungrig. Hungrig.
Hungrig. Hungrig. Tallrik. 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 Ytterligare. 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 Huvudvärk. Huvudvärk. Vår. Vår. Lägga. Lägga. Favorit. Favorit. Fastan. Fastan. Arg. Arg. Kort. Kort. Hungrig. Hungrig. Tallrik. Tallrik. Ytterligare. Ytterligare. Insekt. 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 Utländsk. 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 Reparera. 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 Höra. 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 Skapa. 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 Hantera. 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 Huvudstaden. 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 Rymden. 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 Rulla. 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 Pris. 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 Insekt. Insekt. Utländsk. Utländsk. Reparera.
Reparera. Höra. Höra. Skapa. Skapa. Hantera. Hantera. Huvudstaden. Huvudstaden. Rymden. Rymden. Rulla. Rulla. Pris. Pris. Sten. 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 Xylofon. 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 Klocka. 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 Fjärde. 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 Tidigt. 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 Nästuk. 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 Farlig. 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 Rusa. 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 Steg. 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 Halv. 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 Sten. Sten. Xylofon. Xylofon. Klocka. Klocka. Fjärde. Fjärde. Tidigt. Tidigt. Näsduk. Näsduk. Farlig. Farlig. Rusa. Rusa. Steg. Steg. Halv. Halv.
Konstig. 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 Hosta. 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 Värdefulla. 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 Strand. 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 Dator. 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 Läsa. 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 Rädsla. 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 Tjuv. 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 Viktig. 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 Lugna. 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 Konstig. Konstig. Hosta. Hosta. Värdefulla. Värdefulla. Strand. Strand. Dator. Dator. Läsa. Läsa. Rädsla. Rädsla. Tjuv. Tjuv. Viktig. Viktig. Lugna. Lugna. Dåtid. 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 Växa. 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 Smärta. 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 Feber. Feber. Feber.
Feber. Lyssna. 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 Fixera. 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 Även. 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 Perfekt. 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 Uppskatta. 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 Nervös. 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 Dåtid. Dåtid. Växa. Växa. Smärta. Smärta. Feber. Feber. Lyssna. Lyssna. Fixera. Fixera. Även. Även. Perfekt. Perfekt. Uppskatta. Uppskatta. Nervös. Nervös. Excitera. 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 Grotta. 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 Krona. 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 Ovan. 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 Behöver. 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 Någonstans. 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 Himmel. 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 Badrum. Badrum.
Badrum. Badrum. Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Dubbel. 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 Excitera. Excitera. Grotta. Grotta. Krona. Krona. Ovan. Ovan. Behöver. Behöver. Någonstans. Någonstans. Himmel. Himmel. Badrum. Badrum. Bortsett från. Bortsett från. Dubbel. Dubbel. Blockera. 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 Förlåtelse. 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 Sinne. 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 Examen. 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 För. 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 Ordbok. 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 Privat. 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 Billig. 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 Bredvid. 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 Andra. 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 Blockera. Blockera. Förlåtelse. Förlåtelse. Sinne.
sinne. Examen. Examen. För. För. Ordbok. Ordbok. Privat. Privat. Billig. Billig. Bredvid. Bredvid. Andra. Andra. Användbar. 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 Passera. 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 Förstå. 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 Fortsätta. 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 Vänta. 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 Slät. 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 Packa. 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 Tunga. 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 Klot. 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 Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Användbar. Användbar. Passera. Passera. Förstå. Förstå. Fortsätta. Fortsätta. Vänta. Vänta. Slät. Slät. Packa. Packa. Tunga. Tunga. Klot. Klot. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka.
Skylt. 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 Tandverk. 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 Vaken. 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 Teater. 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 Säck. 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 Reste sig. Reste sig. Reste sig. Reste sig. Vandring. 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 Tjäna. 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 Son. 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 Publik. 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 Skylt. Skylt. Tandverk. Tandverk. Vaken. Vaken. Teater. Teater. Säck. Säck. Reste sig. Reste sig. Vandring. Vandring. Tjäna. Tjäna. Son. Son. Publik. Publik. Bekväm. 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 Fylla. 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 Stånd. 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 Skörda. Skörda. Skörda.
Skörda. Olika. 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 Höja. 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 Innehålla. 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 Potatis. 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 Kasta. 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 Kapten. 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 Bekväm. Bekväm. Fylla. Fylla. Stånd. Stånd. Skörda. Skörda. Olika. Olika. Höja. Höja. Innehålla. Innehålla. Potatis. Potatis. Kasta. Kasta. Kapten. Kapten. Egen. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Vinnare. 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 V. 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 Ö. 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 Sätt. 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 Övergångsställe. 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 Motsatt. Motsatt.
Motsatt. Motsatt. Spendera. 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 Probert. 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 Egen. Egen. Känna till. Känna till. Vinnare. Vinnare. V. V. Ö. Ö. Sätt. Sätt. Övergångsställe. Övergångsställe. Motsatt. Motsatt. Spendera. Spendera. Probert. Probert. Rörelse. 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 Mäta. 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 Baseball. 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 Detta. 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 Därför att. Därför att. Därför att. Därför att. Vetenskap. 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 Klättra. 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 Postkontor. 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 Problem. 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 Bubbla. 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 Rörelse. Rörelse. Mäta. Mäta. Baseball.
Baseball. Detta. Detta. Därför att. Därför att. Vetenskap. Vetenskap. Klättra. Klättra. Postkontor. Postkontor. Problem. Problem. Bubbla. Bubbla. Varg. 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 Tung. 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 Yr. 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 Matvaror. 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 Sjukhus. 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 Maj. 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 Gone. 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 Mitten. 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 Kattunge. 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 Offentlig. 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 Varg. Varg. Tung. Tung. Yr. Yr. Matvaror. Matvaror. Sjukhus. Sjukhus. Maj. Maj. Gone. Gone. Mitten. Mitten. Kattunge. Kattunge. Offentlig. Offentlig.
Försiktig. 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 Svår. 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 Flitig. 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 Marknadsföra. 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 Mot. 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 Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Tal. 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 Århundrade. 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 Kommer. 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 Orsak. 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 Försiktig. Försiktig. Svår. Svår. Flitig. Flitig. Marknadsföra. Marknadsföra. Mot. Mot. Ansluta sig. Ansluta sig. Tal. Tal. Århundrade. Århundrade. Kommer. Kommer. Orsak. Orsak. Bakom. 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 Intressant. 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 Måste. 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 Spricka. Spricka. Spricka.
Spricka. Cirkel. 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 Gym. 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 Högt. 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 Film. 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 Åttonde. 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 Aldrig. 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 Bakom. Bakom. Intressant. Intressant. Måste. Måste. Spricka. Spricka. Cirkel. Cirkel. Gym. Gym. Högt. Högt. Film. Film. Åttonde. Åttonde. Aldrig. Aldrig. Ont. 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 Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Segla. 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 Öva. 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 Ignorera. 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 Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Dinosaurie. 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 Föredra. Föredra.
Föredra. Föredra. Om. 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 Tillförsel. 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 Ont. Ont. Dela med sig. Dela med sig. Segla. Segla. Öva. Öva. Ignorera. Ignorera. Skulle kunna. Skulle kunna. Dinosaurie. Dinosaurie. Föredra. Föredra. Om. Om. Tillförsel. Tillförsel. Kopia. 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 Respekt. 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 Mörk. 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 Spindel. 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 Lim. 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 Smak. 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 Bli. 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 Lopp. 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 Vägg. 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 Fack. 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 Kopia. Kopia. Respekt. Respekt. Mörk.
Mörk. Spindel. Spindel. Lim. Lim. Smak. Smak. Bli. Bli. Lopp. Lopp. Vägg. Vägg. Schack. Schack. Duktig. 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 Följ. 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 Förklara. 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 Ljuv. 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 Dölj. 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 Införa. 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 Stiga på. Stiga på. Stiga på. Stiga på. Flytta. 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 Genom. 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 Hitta. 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 Duktig. Duktig. Följ. Följ. Förklara. Förklara. Ljuv. Ljuv. Dölj. Dölj. Införa. Införa. Stiga på. Stiga på. Flytta. Flytta. Genom. Genom. Hitta. Hitta.
Fortfarande. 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 Förlåta. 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 Tidning. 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 Kust. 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 Förvänta. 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 Oförskämd. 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 Populär. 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 Funde. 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 Utan. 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 Historia. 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 Fortfarande. Fortfarande. Förlåta. Förlåta. Tidning. Tidning. Kust. Kust. Förvänta. Förvänta. Oförskämd. Oförskämd. Populär. Populär. Funde. Funde. Utan. Utan. Historia. Historia. Varje. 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 Fröken. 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 Sådan. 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 Granne. Granne. Granne.
Granne. Salt. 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 Verklig. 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 Som. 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 Vänlig. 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 Tro. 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 Hårkan. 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 Varje. Varje. Fröken. Fröken. Sådan. Sådan. Granne. Granne. Salt. Salt. Verklig. Verklig. Som. Som. Vänlig. Vänlig. Tro. Tro. Hårkan. Hårkan. Låna. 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 Ingenjör. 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 Dött. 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 Ämne. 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 Undra. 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 Dela upp. Dela upp. Dela upp. Dela upp. Sjätte. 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 Om inte att göra. Om inte att göra.
Om inte att göra. Om inte att göra. Basketboll. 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 Läsa. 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 Låna. Låna. Ingenjör. Ingenjör. Dött. Dött. Ämne. Ämne. Undra. Undra. Dela upp. Dela upp. Sjätte. Sjätte. Om inte att göra. Om inte att göra. Basketboll. Basketboll. Läsa. Läsa. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Uttrycka. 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 Sova. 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 Endast. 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 Par. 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 Blåsa. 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 Vård. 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 Högljudd. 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 Elev. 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 Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Uttrycka. Uttrycka. Sova.
Sova. Endast. Endast. Par. Par. Blåsa. Blåsa. Vård. Vård. Högljudd. Högljudd. Elev. Elev. Lägga märke till. Lägga märke till. Rik. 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 Bita. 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 Sur. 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 Blyg. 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 Ingång. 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 Ofta. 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 Sopa. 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 Försäljning. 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 Jord. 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 Slott. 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 Rik. Rik. Bita. Bita. Sur. Sur. Blyg. Blyg. Ingång. Ingång. Ofta. Ofta. Sopa. Sopa. Försäljning. Försäljning. Jord. Jord. Slott. Slott.
Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Snabbt. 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 Mirakel. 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 Räkna. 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 Tur. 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 Bära. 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 Ambulans. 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 Slips. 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 Önskar. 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 Trevlig. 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 Glömma bort. Glömma bort. Snabbt. Snabbt. Mirakel. Mirakel. Räkna. Räkna. Tur. Tur. Bära. Bära. Ambulans. Ambulans. Slips. Slips. Önskar. Önskar. Trevlig. Trevlig. Hata. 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 Bra. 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 Hoppa. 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 Glans. Glans. Glans.
Glans. Pengar. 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 Vissa. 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 Kära. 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 Vad. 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 Elfte. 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 Så. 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 Hata. Hata. Bra. Bra. Hoppa. Hoppa. Glans. Glans. Pengar. Pengar. Vissa. Vissa. Kära. Kära. Vad. Vad. Elfte. Elfte. Så. Så. Säga. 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 Skjuta. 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 Verka. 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 Kinesisk. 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 En gång. En gång. En gång. En gång. Dra. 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 Omfattande. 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 Berättelse. Berättelse.
Berättelse. Berättelse. Metall. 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 Föra. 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 Säga. Säga. Skjuta. Skjuta. Verka. Verka. Kinesisk. Kinesisk. En gång. En gång. Dra. Dra. Omfattande. Omfattande. Berättelse. Berättelse. Metall. Metall. Föra. Föra. Förvirra. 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 Utbyta. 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 Tillhöra. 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 Skala. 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 Bättre. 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 Delta i. Delta i. Delta i. Delta i. Skynda. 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 Fält. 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 Kvalitet. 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 Trubbig. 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 Förvirra. Förvirra. Utbyta. Utbyta. Tillhöra.
Tillhöra. Skala. Skala. Bättre. Bättre. Delta i. Delta i. Skynda. Skynda. Fält. Fält. Kvalitet. Kvalitet. Trubbig. Trubbig.